Jag kommer att presentera månadens boktips och jag kommer att gå igenom starka titlar och sen några serier. Sen tema som vi ska ha den här månaden är olika. Månads småbarnsbok. Det är Aja och Vajas ramsor. Boken innehåller ramsor som visar varje situationer. Och den har också illustrerade tecken. Den är perfekt för barn som håller på att lära sig att kommunicera. Och det är en serie som innehåller flera titlar. Månadens faktabok. Serien heter Små människor, stora drömmar. Den är skriven av Isabel Sánchez Vergara och illustrerat av Jeff Fangeng. Och det är en serie som visar oss drömmar från små flickor som så småningom blir kända kvinnor. Bara de följer sina drömmar. En av dem är Astrid Lindgren, den andra Agatha Christie, Astrid Hepburn, Amelie Earhart, Frida Kahlo, Greta Thunberg, Rosa Parks, Marie Curie, Ella Fitzgerald och Coco Chanel. Det finns flera böcker i den här serien och det finns också i format som pekbok. Illustrationerna har varit väldigt enkla och de innehåller också en faktaruta i slutet. Och den passar perfekt till de nyfikna barn som vill lära sig lite mer om de här fantastiska kvinnorna. Månadens nyhet. Boken heter Korsjuven av Marianne Greteberg Engedal. I den här boken kan vi träffa Kjell. Han växer ut i en stad där alla familjer har ett yrke. Hans familj råkar vara en familj med tjuvar. Han är inte riktigt nöjd med den här yrket. Och inte hans familj heller, för han är inte bra som tjuv. Så vi får följa hans aventyr. Vi får se om han kan vara sig själv och följa sina drömmar. Tema lika och lika. Boken heter Lika men ändå olika och den är skriven av Fridum Oral. I den här sagan kan vi följa en liten get som förs med andra förutsättningar. Genom berättelse får vi följa geten och hur hens getherde hjälper så att hen kan vara med och leka med andra getarna. Han är klurigt och lyckas bygga en slags cirkel som cirkeln kan ta sig fram med. Det är en fin saga där vi kan prata vidare om vad är det som är lika men ändå olika. En strumpsaga. Den är skriven av Seca Svoha och illustrerad av Eleonora Marton. I den här boken följer vi klädens resa genom tvättmaskinen. Dessutom får vi lära känna ett par strumpor som under tvättgången tappar bort varandra. När de hittar varandra igen ser de annorlunda ut. Men de inser så småningom att det spelar ingen roll. Att de kan vara tillsammans ändå. De känner att de gillar fortfarande samma saker. Och de mår bra med varandra. Intakterna för försäljningen av den här boken går till den svenska Downs-föreningskampanj Rocka sakerna. Tänk om alla. Av Grete Rothvold och illustrationer av Marcus Gunnar Pettersson. Det är en bok som visar en rolig situation. Där många människor håller i varandras händer. De går runt överallt och det finns alla möjliga sorter personer. Och i den här boken kan vi se hur roligt det skulle bli om man kan göra så. Men samtidigt det blir inte så lätt att göra andra aktiviteter. Hur ska man kunna gå på toaletten? Eller om man vill vara lite stornsam. Så det visar sig att man behöver både och. Man behöver andra men man behöver också vara ensam ibland. En jätteinkluderande och en jätterolig bok. Boken passar till barn mellan 3-6 år. Alla räknas. Och Kristin Rockhifte. Boken passar till barn mellan 3 år och uppåt. Alla räknas tick vara en vanlig räknebok vid första anblicken. Men bortsett fram att räkna ska läsaren hitta den som texten beskriver. Som till exempel, vem är det som är ensam? Vem kommer att bli besviken? Läsaren blir bjuden att fundera och fantisera kring karaktärerna och deras öde, vilket öppnat för spännande diskussioner. Caramba och Maria Louise Guy till van mellan 3-6 år. Caramba ser ut som vilken katt som helst.
Han äter fisk. Han har mjuk päls och en jättelång och fin randig svans. Han älskar långa promenader, men han är inte som andra katter. För i den här boken, alla katter kan flyga, men han kan inte flyga. Det bekymrar honom. Vi kan följa hans resa och ta reda på vad är det som gör att han känner sig bra och han hittar sig själv. En egen flock av Maria Nilsson Tore, till vann mellan 3-6 år. I denna bok kan vi följa en liten tax som så gärna vill tillhöra en flock. Han ser hur alla andra hundar verkar ha det så roligt tillsammans. Men han känner att han inte riktigt passar in och det känns lite jobbigt. Hur mycket man måste anpassa sig för att accepteras och uppskattas av andra. Vad är en flock? Och måste man verkligen vara lika varandra för att vara vänner? En saga om vänskap och om att vara omtyckt precis som du är.